jag själv i butiken. Vi ska snacka. Jag hade lunchmöte och bara jobbat idag. På lunchrasten ska vi snacka. Det är blåsigt ute. Kanske lite kyligare än vanligt. Nu mina älsklingar så ska vi äta. Jag har lunchrast. Jag har matsäck med mig. Jag ska äta i Elizabeth Street Garden. De försöker stänga ner den och bygga boenden för äldre och låginkomsttagare. Och det kanske låter jättebra, men alltså här är det dyrt överallt. Om du är låginkomsttagare så vill du inte bo här, det är alltid överprisat all mat och sånt. Så alltså, de försöker bara, men jag tror inte att det kommer ske, för de har fått mycket protester och sånt. Och här är det något. Åh, vad fint! Gud vad vackert det där var. De har en sån här italiensk festivalgrejs. Så det är mycket mat och uppträdanden och sånt. De senaste dagarna har det varit. Skön dag idag. Hej! Nu är det lite mera livligt. Här är en sån här cybertruck. De ser lite coola ut i en sån här omgivning. Min mage kurrar. Det var ju inte så mycket man fick på frukostmötet där. Jag trodde man skulle få kaffe och bagels och lite annat. Men det var ändå en god så här mandel, croissant, gris. Så jag ska inte klaga, men... nu är jag hungrig. Jag försökte hålla igen på middag igår, för jag bara, fan, vi kommer få massa frukost. Och så blev det inte så. Aj, nu är jag i parken i alla fall. Jag tror inte det kommer vara mycket folk. Vi får se. Jo, det är det fan. Det är så fint här. Vi måste hitta någonstans att sitta också. Så jag hittade en plats mitt i smeten, men det gör inget. Det är jättefin utsikt. Sådär. Det är jättebra plats. Nu har ju jag fötterna på en annan stol. Men jag måste bara sträcka, för jag har stått upp så mycket. Så det kanske är lite taskigt om någon annan behöver, men någon får komma och säga till mig om de vill ta stolen, så kommer jag ge den såklart. Men nu behöver jag sträcka upp dem lite. Folk får kolla nu när jag filmar så här. Jag har staplat upp telefonen på min kofta. Mm. Jävla nachosen i min gamla... det var så nötter i den här, men... det funkar. Man kan återanvända grejer. Mm. Och just det, jag har något att berätta. Jag vet inte varför jag stängde av kameran. Jag kommer börja jobba på ett nytt ställe nu, så intervjun förra veckan, det handlar om det. Så nu, eller från 1 oktober, så kommer jag börja jobba heltid som en i så här stock, hur fan säger man på svenska? Om en APC-lager på butiken, vår största butik i USA, den på Mercer Street. Så jag kommer vara där heltid, och jag ville ha den positionen, för en person slutade så blev den öppen. Så jag kommer jobba med mina två kollegor, som vi är alltid roligt ihop och sådär. Så jag är jätteglad över det. De som jag gjorde mukbanger med när vi åt. Men nu måste jag sluta äta massa onyttigt
Men ja. Så det är kul. Så om ni är här någon gång, gå till den butiken och fråga mig. Jag kommer vara där. Jag kommer bara vara där. Jag kommer inte flyttas runt och bollas lite och dit. Och sen så kommer jag få ett, alltså ett schema som är samma hela tiden. Och jag kommer börja tidigare och sluta tidigare. Alltså det var perfekt, exakt det jag ville. Så ja, det känns bra. Bra nyheter. Gud, den här sittplatsen var jättefin. Jag höll bara på att kolla på deras olika skulpturer och sånt. Det är så fint. Nej, nu är jag mätt och belåten. Pff, fan är det där. Nu har jag typ 20 minuter kvar på lunchrasten, så jag ska bara njuta av friheten. Av rasten. Så det är det här de firar. Tillbaks på jobbet och jag känner så här. Jag lever mitt liv, men sen så lever mitt hår ett annat liv. Överlag dock så är jag glad för den nya positionen som jag börjar 1 oktober. Jag är glad över det, så jag är glad att dela med er till er också. Så. Alltså jag orkar inte, jag har fan mat här. Varför har ni inte sagt något? Be safe, Chloe. I'm locking. Nu stänger vi och jag ska gå ut. Jag har nycklarna. Och den här dörren är så seg. Kommer jag lyckas låsa? Ja. Så nu har jag slutat jobbet. Det har gått jättebra, så fick jag goda nyheter om jobbet som jag börjar 1 oktober. Så det känns bra. Nu så ska jag skynda mig hem. Men jag mår bra. Vacker, vad är det för dag idag? Onsdag kväll. Soho, där är min tunnelbana. Middag är serverad. Det här blir väl bra. Äntligen, jag känner mig fräsch, nyduschad och vi ska äta. Alltså det är såna små saker i vardagen som känns helt fantastiska. Gud vad skönt att bara sitta ner alltså. Det var så jävla äckligt, alltså jag ska äta middag nu. Men... på tunnelbanan, alltså hon hade skitit. Det är så jävla äckligt, jag ska inte gå in på detaljer. Men på tunnelbanan en ra... Så jävla äckligt alltså. Men jag har min lilla köttfärsgris i mojs. Och är det här mycket mat? Den och så avokado, nachos och lite oliver. Så det här blir bra. Så ska jag äta ett bra idag. Lagom portioner och så. Men glad för de goda nyheterna med jobbet och allt. Jag kommer få in en bättre rutin. Och med de jobbtiderna så kommer jag kunna spendera mer tid med att göra det här. Då. Så. För jag älskar att göra det här. Det är min dröm att kunna
göra det här på heltid, alltså gud. Så. Mm. Det känns som att det går i rätt riktning just nu. Men imorgon så jobbar jag på det jobbet som jag kommer bli heltid på nästa månad. Så på APC-butiken på Mercer Street. Så det ska bli kul. Spännande. Tack för att ni kollade. Jag ska käka, ha min iPad här, så kolla på videos här och bara njuta och må bra. Massa kärlek till er. Puss och kram, så ses vi i nästa video. Hejdå. Jag måste bara säga en sak. Alltså nu när jag kollar på Josefin Nivas nya vlogg som hon släppt. Alltså jag har hittat så mycket fina människor tack vare min YouTube-kanal. Så jag är bara så tacksam. Ni är så himla, ni får mig att må så himla bra. Jag är så lycklig över det. Jag vill bara säga det. Alltså, från botten av mitt hjärta. Jag vet att jag kanske säger det hela tiden, men det blir bara så fantastiskt dagligen. Alltså jag vill släppa varje dag för att vi kommunicerar så himla fint och mäktigt. Och alltså, gud, så mycket kärlek, så mycket bra känslor som vi har här. Bara, jag ska käka nu och sluta samla. Puss och kram. Yeah. Dessert. Det var de sista nötterna i påsen. Sista grejen. Jag vill bara säga en sak när det gäller kost och sånt. Det är väldigt intressant hur man kan, hur kroppen, de första dagarna är svårast när du är på någon specialkost eller så, men efter några dagar så är du okej med liksom väldigt simpla grejer. Du måste inte ha värsta feta desserten eller med mat också. Så om du kommer över typ de här 2 dagars spärren, 3 dagars, efter det så är det lätt att bara hålla koll om du är på någon diet eller vad det är, om du har olika mål som du vill åstadkomma och sånt. Vare sig det gäller att gå upp eller ner i vikt eller bara hålla den vikten du har. Så det är väldigt coolt, alltså hur man kan bara ta kontroll över sin situation, och det känns så bra. Jag har liksom haft den här ordentliga back on track kosten i typ 2-3 dagar nu, och det känns bra. Nu vet ju jag vad jag äter. När man äter, köper ute och sånt, man vet ju inte riktigt. Det är så mycket tillsatser och socker och skit. Så det här, mina älsklingar, känns bra. Okej, nu avslutar vi videon.